Katarina Janouch, nu dömer hovrätten dig till 2 fall av grovt förtal. Vad är dina kommentarer till den här domen? Nej, men det är en politisk historia och det är helt klart åklagare som nu driver statliga rättegångar mot systemkritiska röster och utnyttjar en förtalslagstiftning för att tysta kritiska röster och för att omöjliggöra egentligen yttrandefrihet, demokrati och en sund debatt om maktmissbruk, skolans roll, islamisering och ja, allt möjligt egentligen oegentligt som sker i vårt samhälle. Mm. Ja, för du dömdes ju nyligen i Uppsala tingsrätt då för 1 fall av grovt förtal. Nu dömer hovrätten dig till 2 fall av grovt förtal. Kommer du att överklaga det här? Ja, jag kan överklaga till Högsta domstolen. Mm. Absolut. Vad tror du kommer få för utfall där? Det vet jag inte och egentligen spelar det ingen roll, men jag anser ju att det här är ett bra sätt att rikta ljuset på den här typen av maktmissbruk som vårt rättsväsende, vårt havererade rättsväsende ägnar sig åt. Och man har ju sänkt ribban väldigt mycket för så kallat grovt förtal. Det här hade ju aldrig passerat för ett antal år sedan, men idag i de lättkränkta samhälle och där man också faktiskt inte behandla människor lika inför lagen, där passerar detta och blir till och med ett case. Den här åklagaren, alltså det här hade ju aldrig någonsin blivit ett case, för det finns egentligen inga grunder till det här. Det finns egentligen ingen det finns egentligen ingen relevans alls. För det vi ska säga är att vad åklagaren har hakat upp sig på här, det är att du har hängt ut den här läraren då på din blogg och offentliggjort hennes namn. Mm. Och jag tycker att människor som ägnar sig åt maktmissbruk och indoktrinering i skolan får helt enkelt finna sig i att vi vill veta vilka de är, och de ska också kunna ta den här debatten på ett relevant sätt. För att om man hela tiden är anonym, då finns det ju på något sätt ingen möjlighet att diskutera de här sakerna. För mig handlar det väldigt mycket om barns rättigheter. Det handlar om offer för ett vänstervridet och sjukt samhälle där vi också har en Sverigefientlig ideologi som faktiskt sprids mer och mer och normaliseras. Och varför ska 9-åriga barn tvingas känna hur det är att vara muslim om man inte är tillhör den religionen överhuvudtaget? Så för mig så finns det väldigt många aspekter i det här, och till syvende och sist handlar det faktiskt om barns rättigheter. Det handlar om de utsatta, det handlar om kristna, det handlar om ateister, det handlar om alla oss som inte gillar islamiseringen av Sverige. Och att det finns nyttiga idioter som försöker normalisera det här genom att i skolan försöka liksom inpränta i barn att det här är ett nytt normaltillstånd. För mig är det så här, jag ångrar verkligen inte att jag har publicerat de här namnen. Och jag känner också så här att det här är någonting som vi måste, alltså bara för att det finns en lag som inte fungerar betyder inte det att vi ska acceptera den lagen eller rätta oss efter den. Så att jag betraktar mig inte som dömd av den här batikhäxjuryn. Jag betraktar mig inte som att jag har gjort något fel heller, utan tvärtom anser jag att det har varit min skyldighet att påtala den här problematiken när jag stöter på den. Ja, men läser man också de pressetiska reglerna så står väl där något i stil med att, liksom att man inte då ska hänga ut någon om det så inte behövs, om det liksom inte finns ett allmänintresse. Men vad jag har förstått på dig då, så anser du här att det fanns ett allmänintresse. Men vad ska sägas också, du dömdes ju till skadestånd, 50 000 du ska betala till målsägande, och på det då ska du betala dagsböter. Mm. Men det är inget belopp som har ändrats så här i hovrättens dom. Nej, jag ska betala även den alltså lärarens rättegångs, alltså hennes målsägande biträde, så hennes advokatkostnader ska jag också betala. Men däremot ville hon ha 3900 kronor för sveda och värk, vilket hon då har nekats av hovrätten. Vad jag kan säga om våra rättsväsende är att vi har
ohyggligt inkompetent rättsväsende där det sitter nämndemän och jurister i den här Svea hovrätt och kan ingenting. De bemöter inte min advokats argument. De går bara på känslor och det här tycker jag är en fara för hela vårt egentligen fria demokratiska samhälle, för då har vi ingen rättssäkerhet i Sverige. Och man kan ju tycka så här, ja man får inte hänga ut, men jag anser att det fanns ett allmänintresse och det finns det. Och jag anser också att om man gör sig skyldig till den här typen av hjärntvätt i skolan så får man finna sig i att man blir att man ska få ta ansvar för det man har hållit på med helt enkelt. Nu håller man på att lagen bör ändras eller? Vad säger du? Du tycker lagen bör ändras här? Alltså förtalslagstiftningen är helt åt helvete. Det är ju liksom vem som helst som känner sig minsta lilla kränkt ska plötsligt kunna anmäla för grovt förtal. Det här, här finns det ingen liksom, det finns ingenting som är förtal i detta överhuvudtaget. Utan här är liksom simpelt ansvar. Och jag anser också att om man är en lärare och har en position som en auktoritet gentemot barn, så har man ett särskilt stort ansvar att bete sig ansvarsfullt. Du kallar det här LAF? Nej, du kallar det här för lawfare, kan du berätta? Ja, lawfare är att man utnyttjar ett rättssystem för att sätta dit egentligen visselblåsare, obekväma röster och systemkritiker. Och jag menar, vi har ju Assange som är ett klassiskt exempel på detta och vi har även andra. Vi har nu Mats Dagerlind som har fått fängelse för att han är ansvarig utgivare och då anses ha brutit mot dessa lagar. Jag tycker de här lagarna är helt åt helvete. Så att för mig, de finns inte. För mig är det här bara ett sätt att skapa ett klimat i samhället där människor censurerar sig själva, där ingen vågar påpeka det som är fel, där människor inte vågar kritisera maktmissbrukande politiker. Och det här gör ju de här människorna bara för att skydda sig själva givetvis. Men det brukar aldrig hålla i längden. Det håller inte i längden. Det kommer inte göra den här gången heller. Ja, vi ska höra åklagaren här också snart, en intervju med henne. Men tack så jättemycket Katarina Janouch för dina kommentarer kring hovrättens dom. Yes, hejdå, tack. Tack. Elin Blank. Ja men hej Elin, det här var Isabel Eriksson, reporter på Riks. Hej. Hej, jag ringer med anledning av den här domen mot Katarina Janouch. Hon dömdes ju nyligen för grovt förtal. Jag tänkte höra lite hur du ser på utfallet och om du är nöjd med domen. Ja, jag är nöjd med domen. Den är ju, de gör ju ingen annan bedömning än den tingsrätten gjorde. Precis. Och vad är det du tror att de har gått på och tittat främst på när det kommer till det här fallet? De hänvisar mycket till tingsrättens resonemang och det är ju ganska tydligt. Och det handlar ju om att det inte har funnits något skäl att peka ut den här specifika läraren. Sen får man debattera hur mycket man vill om undervisningsmetoder och annat. Och det understryker också hovrätten särskilt i sin dom. Att det kan ju ha ett intresse att väcka om man nu uppfattar att det används felaktiga undervisningsmetoder eller att man på något sätt är kritisk mot dem. Det är ju inte det i sig som är något problem, utan det är ju det här namngivandet av den här läraren som utgör grovt förtal. Mm. Och man har lagt vikten där alltså. Men vad yrkade du på för påföljd för straff? Jag yrkade ju på samma påföljd som vid tingsrätten och det fick hon ju också. Man sänker dagsbotsbeloppet beroende på att inkomsten har ändrats, så det är inget konstigt i och för sig. Mm. Men annars är ju påföljden, antalet dagsböter är ju de samma och villkorlig dom och dagsböter är ju det var den påföljd som jag begärde i tingsrätten också. Mm. Så det blir densamma i hovrätten. Hon ska ju också betala ett skadestånd på 50 000 till målsägande. Ja, och det är ju också det som tingsrätten beslutade om, så det är ingen skillnad där. Det är ingen skillnad där i påföljd mellan hovrättens dom och tingsrättens dom. Nej. Okej. Nej, men för vissa kanske det då var lite oklart om hon då dömdes för att ha namngett den här läraren eller var det för att hon hade liksom påstått att läraren hade tvingat på eleverna att bekänna sig till islam. Ja, alltså det förtalet är ju för att hon pekar ut just den här läraren. Mm. Hade hon skrivit generellt att på den här skolan så har man i religionsundervisningen tvingat barn att bekänna sig till islam, så hade det ju inte varit ett brott i sig. Sen kan det ju vara sant eller falskt, och det skriver ju hovrätten också, att det är ju liksom inte
det går de inte ens in på prövningen av om de här beskyllningarna är sanna eller falska i och för sig. För så långt kommer man inte, utan man konstaterar bara att det var förtal att namnge och hänga ut den här läraren på det sättet som gjordes, för det var ägnat att utsätta henne för andras missaktning. Och det, så blev det ju de facto. Hon blev ju både hon och skolan och kommunen blev ju hotade och så. Mm. Det var ju alldeles uppenbart att det var förtal och att det är ett förtalsgrundande brott. Och sen har man som sagt i och för sig rätt, utan att begå något brott, att påstå saker om en undervisningsmetod eller att någonting har hänt på en viss skola eller så vidare. Men det är ju inte i sig. Det är ju en fri debatt, så att säga. Det är ju fängelse i straffskalan för grovt förtal. Hade det kunnat bli påföljden i det här fallet? Nej, det skulle jag inte säga. Inte så troligt. Det ska vara, utan att ha järnkoll på praxis, så ska jag säga att ska det ligga på fängelsenivå så ska det nog vara att man i princip förstör någons liv, och kanske att det är sexuella beskyllningar eller det är annat som är liksom mer känsligt och som är mycket, mycket, mycket mer graverande än det här. Mm. Tror du man kommer pröva det här i högsta domstolen nu, eller? Nej, det tror jag inte. Nu vet jag inte om hon kommer överklaga, men jag har svårt att se att det här skulle vara ett fall för högsta domstolen. Mm. Inget särskilt i det här, utan det är ett vanligt förtalsmål liksom.